Ja, hej. Nej, tyvärr, det går inte. Jag är på kulturskolan för att sova över. Hej då. Äntligen är ni här! Det tog jättelång tid, jag har varit här i 5 timmar. Jag var här i 8 timmar. Nu gör vi någonting med sociala människor. Ja, vi kan ju köra sanning eller konka. Men jag har jättebra sanning. Okej, vad ska jag börja? Jo, det var det, det var min idé. Jag har en idé. Kevin, sanning eller konka? Konka. Låtsas att du är en mask. Ägg. Håll. Peter! Tuva, sanning eller konka? Konka. Stå på huvudet. I sovsäcken. Jag tror det, Tuva. Jag vet inte om att hon inte klarar det. Jo, det gör hon. Jo, det gör hon. Erika, viss eller sanning eller konka? Konka. Vissla med 3 godisar med män. 3? Mm. Du kommer aldrig klara det, jag svär på gud. Ta äckliga godisar. Ja, jag har redan tagit. Du kommer aldrig hoppas klara det. Jag hoppas inte. Du får inte ty dem med 2 minuter. Du får inte tugga dem. Får jag testa? Det är inte svårt. Theodor, sanning eller konka? Konka. Igen? Alla tar konka. Ja, det är ju inga som skriver. Men, jag vet, gå in i det där äckliga skåpet i 30 sekunder. Okej, 10. Jag kommer aldrig våga, jag kommer gå in där så kommer man höra skrika för det är så mörkt. Hej då! Ha det kul på restaurangen! Hej! Jag kommer inte våga. Jag kommer bli mörkare, så ska jag bara äh! Nej, mamma, kom och hjälp mig. Så! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jag tänkte att det var jättebra. Ja, jag stänger ut. Hallå? Han är inte här. Ha, kul! Men tänk vad det var. Så lätt skrämmer jag. Hallå, tänk om det är. Det finns ingenting.